Ja, som ni såg på filmen där så var det ett tackle som fungerar mycket bra. Jag hade inte ett enda trassel på hela kvällen och det är väldigt sällan jag har haft trassel på det tacklet. Det underlättar. Kör man med tunnare linor och så ökar risken för trassel, det gör den. Eller om man kastar i stark motvind eller något sånt, då finns det alltid risk att det hänger upp sig mer. Men i grund och botten är det ett väldigt enkelt tackle och det fungerar väldigt bra. Så jag ska visa hur jag gör det nu här. Och det ni behöver då är antingen nylonlina eller fluorokarbon. Jag kör fluorokarbon, men jag är helt övertygad om att det funkar lika bra med vanlig nylon. Jag har 0,26. Jag tycker det behövs lite grann när du ska kasta med en tung feeder kanske många gånger. Kör du tunna riskerar du att det nöts av efterhand. Så 0,26 kör jag. Hur jag knyter fast den här i flätlinan. Det finns en video, jag lägger en länk i beskrivningen nedanför. Den knuten heter Red Phillips knuten. Jag har gjort en video om hur jag gör den. Ni bara härmar den där. Sen spolar ni på. Eller jag brukar ha i alla fall så mycket lina så att när jag kastar med feedern så har jag typ ett varv nylon eller fluorokarbon inne på spolen. Och så är det utåt till feedern där, så kanske någonstans mellan 3 och 4 meter nylonlina brukar jag ha ytterst då. Eller fluorokarbon. Så det behöver ni. Sen behöver ni någon form av sån här glidande beteslås. Jag har de här från Sensas, men de finns i många olika märken. Trä på en sån på linan. Och det är för att ni sen ska kunna byta feeder. För sen hakar ni ju bara fast. Vill ni ha den feedern hakar ni fast den. Vill ni ha en sån feeder hakar ni fast den. Eller om ni vill köra med vanligt sänke så hakar ni i det. Det är snabbt bytt och det kan vara skillnaden mellan succé och fiasko när du tävlingsmätar. Vilken feeder du använder. Jag är inte tillräckligt bra feedermätare och har inte fiskat det tillräckligt mycket för att kunna säga att i de här förhållandena är den bäst och i de förhållandena så är den bäst och sånt. Men håller man på mycket med det så kommer man ju antagligen att märka skillnad på det. Och sen ibland kanske man inte vet i förväg vilken det är, utan att man bara testar. Nappar det inte på den ena så testar man den andra och så ger det mer fisk kanske. När det är klart behöver du ett sånt här flötestopp som i det här fallet kommer att bli ett feederstopp då. Så att vi trär på en sån på linan. Så där. Och så drar vi upp kanske cirka 40 cm på linan. Sen för att jag ska kunna göra detta så behöver jag byta håll här. Och det är för att nu ska jag tvinna den här biten som är mellan feederstoppet eller flötestoppet här och änden. Så ska jag tvinna linan så att jag sen kan ha den dubbel. Så då tar jag den mellan tumme och pekfinger så här och så snurrar jag den. Och så snurrar jag den. Så linan tvinnas. Och ni ser vad som händer nu här. Nu får jag en dubbellina här. Och när ni har den där så kan man dra ut den så. Sådär. Dubbellina ut här. Sen gör jag bara så här dubbelknut här. 1, 2 gånger trär jag igenom den och drar åt där. Och sen klipper jag av den här extra biten. Dra ner flötestoppet till den här knuten. Så, när det är klart så har du alltså din lina från rullen här, kommer hit här och där kommer det glidande
beteslåset. Sen kommer flötestoppet, eller i det här fallet feederstoppet. Knuten till den tvinnade delen ner här. I slutet på den tvinnade delen så är det en liten ögla. Sen tar du din feedertafs, vad du nu har för tafsar, du har kanske många olika sorter och längder. Du kan ju göra dem hur du vill. Och så fäster man bara dem ögla till ögla. Det vill säga du tar öglan härifrån och trär igenom den andra öglan. Och sen tar du kroken och stoppar där igenom. Och så har du då en bra koppling däremellan. Ska du sen byta tafs, du vill ha tunnare lina eller du vill ha längre tafs eller mindre krok eller större krok eller vad det nu är. Så byter du bara den här yttersta biten. Så att själva tacklet här med 0,26 lina, det kommer att hålla ganska länge. Kommer antagligen att hålla hela säsongen om du inte fiskar extremt mycket. Det som är en liten finess här med själva den här betesstoppet, det är att när vi hänger på en feeder här. Vi hänger på en feeder här och så hänger vi den så. Så står den här ut lite grann här. Jag vet inte om det syns i bild här. Att den petar ut åt sidan där. Det blir lite grann sån här stand-off effekt liksom, så att det inte ska kunna tvinna sig i själva utkastet. Men ja, det gör det inte sämre i alla fall. Så gör jag mina feeder-tackel och jag hoppas ni gillar den här filmen. Nu finns det massor med andra filmer här på kanalen ni kan kolla vidare på. Ha det så roligt. Hej!